Ja, Kim och Tolle, ni har förlängt kontrakten med Djurgården. Hur har ni resonerat kring det? Ja, vi trivs väldigt bra här där vi är. Trivs bra med våra arbetskamrater och klubben. Och vad säger du, Kim? Var det samma? Ja, nej, men vi har känt oss jättevälkomna och omhändertagna sedan vi kom hit. Både av alla som jobbar i Djurgården och hela Djurgårdsfamiljen. Och vi har trivs jättebra varje dag på jobbet, så att det var liksom inte mycket att tveka på. Vi känner också att vi kan nog bidra med en del till Djurgården. Ja, du sa ju till mig tidigare att ni är inga hoppjärkor. Nej, vi är inte kända för det. Jag jobbar ju prata om det idag. 10 år, 2 föreningar, så att det är ganska... Inte så att vi måste vidare till varje pris. Nej. Har ni satt långsiktiga mål med Djurgården redan? Vi jobbar väl alltid både på kort och lång sikt. Man försöker ju balansera det där. Att ha ett mål vad vi vill vara om en månad och om ett år. Men utan att tulla på att vad vi ska göra nästa träning och nästa match också. Så att, det är klart att vi tänker långsiktigt i den dagliga verksamheten. Det gör vi. Om vi ska backa tillbaka bandet då. Hur har de här första 2 åren varit här? Nej, men det har ju varit väldigt, väldigt roligt och det har varit utvecklande, varit spännande. Hänt mycket. Dels har det varit stora sportsliga framgångar och sen har det varit en coronaperiod och ett truppbyte kan man väl mer eller mindre säga under en ganska kort period där. Så det har varit händelserikt. Har ni lärt er mycket som tränare? Oh ja, verkligen. Det gör man ju såklart oavsett miljö man är i, så lär man sig nya saker av människor man träffar och saker man upplever. Men och träna en storklubb i Stockholm och dessutom som Kim nämnde under dessa lite varierade förutsättningar som det har varit de här 2 åren, så det är klart vi har lärt oss massor. Och vilken start ni fick också. Blev svenska mästare på en gång. Ja, det är... Det känns ohyggligt länge sedan just nu, men visst var det ett fantastiskt år 2019, så att det bär man med sig självklart. Blev det mycket svårare då året efter guldet? Inte nödvändigtvis för att det var ett guldår 2019, men det var ju väldigt speciellt då för på många sätt. Och truppbygget som var liksom på gång i januari, februari, allting stannade av. Träningsverksamheten blev enormt lång, tävlingsverksamheten blev kort. Så det var väldigt speciella förutsättningar förra året, det måste jag säga. Nu är det ju fortfarande pandemi, men nu vet vi hur saker och ting fungerar och spelarna vet hur det fungerar och ni vet och alla andra vet. Så det är betydligt lättare att jobba under pandemi nu än vad det var förra året. Ni har ändrat lite i spelsystemet till den kommande säsongen. Är det en normal utveckling eller vad beror det på? Spelartyperna tycker vi. Det handlar ju alltid om någon sorts grundfilosofi, men sen att hitta ett spelsätt som passar så många av spelarna man har tillgång till som möjligt. Och det är den största anledningen till att det är lite annat tänk i år. Å andra sidan så spelade vi så hela försäsongen 2019 också. Så vi har ju försökt ha lite fler än ett sätt att spela på. Sen gäller det att ha typerna för det. Och just nu känns det som den här gruppen passar väldigt bra för den organisationsformen vi har just nu. Men det kan ju ändras beroende på skador och annat. Det är rätt många. Hur gör man då för att klara att hantera det här med de som inte tar plats i startelvorna, som inte tar plats i truppen? För det är väl en av de stora grejerna för er fotbollstränare att hantera den biten. Ja, men så är det. Men normalt sett lägger vi mycket mer tid på de spelarna som inte startar än på de som startar. Startar man 30 matcher så behöver man inte gullas med hela tiden. Så att, och sen måste man alltid vara på där hela tiden och påminna varandra om hur länge sedan var vi pratade med den eller ja, vad det är för någonting. Men det blir mer tid med de spelarna oftast än de som startar varje match. Beror det på mycket också på gruppens sammansättning och vilka individer som finns i truppen? Alla är olika på, så att det är klart att det har med individer att göra, men egentligen inte. Förra året skiljer det väldigt mycket att det var så otroligt intensivt. Att det var bara matcher hela tiden när det väl drog igång. Så att det blev mindre tid till att träna och mindre tid för samtal och den typen av saker också. Så att det är lättare
ju mer när du har tid att träna, för då har du alla chansen hela tiden att vara med och bidra och visa upp sig. När det bara blir matcher, det är kul med matcher, men du betalar ett annat pris då. Allting i samhället utvecklas ju väldigt, väldigt fort. Hur mycket utvecklas fotbollen från år till år och hur mycket måste ni som tränare utvecklas? Mm, intressant. Jag vet inte om fotbollen går lite snabbare för varje år. Eller, ja. Över tid i alla fall går ju fotbollen fortare och spelarna blir ännu snabbare. De kan göra ännu svårare saker i hög fart och sådär. Men det är inte någon... Alltså samhället i övrigt går fortare än fotbollsutvecklingen. Nu har det varit bra planer under ganska många år, både i Sverige och internationellt. Vilket var den stora förändringen av fotbollen. Domarna och VAR och det här är ju en del, men annars så det är ju små steg hela tiden när kvaliteten ökar. Även om du håller med, Tolle. Jo, men fotboll är en materialsport på det viset att planen påverkar ju spelet mest. Och som Kim är inne på, den utvecklingen som har blivit på planerna de senaste 20 åren, det gör att spelet går så otroligt mycket snabbare och då måste spelarna bli snabbare och klara av att hantera det. Så att det är ju definitivt den stora förändringen, tycker jag. Och ni jobbar också mycket med att hitta så här trender och se så här, hur snabbt efter boll och återerövring blir, gör man mål, hur mycket springs det under matcher och den biten? Ja, men vi försöker väl hänga med den vetenskapen som finns runt fotbollen såklart. Och sen får man ju sålla i det finns hur mycket statistik och information som helst och man får ju försöka ta det man tror kan bidra mest till Djurgårdens verksamhet. Men vi försöker ju hänga med. Sen är det lätt att bli vindflöjor och det både när det gäller fysträning och fotbollsträning så är det någon som gör något så ska alla springa åt det hållet. Vi försöker vara lagom ifrågasättande men ändå hänga med. Hur fungerar dynamiken mellan er två då i hur ni jobbar? Ja, bra. Korta enkla svaret. Jo, men så är man suttit och ältat fotboll mitt emot varandra på varsin sida om ett skrivbord i några år. Så att det är ju så man utvecklas ihop med övriga, såklart i spelare och ledare. Men just att sitta och vrida och vända på saker och man hittar någonting som är intressant som någon gör. Och så vrider man och vänder på det en stund och ser vad det här kan ge oss. Eller om det är någonting man bara ska bortse ifrån. Så att det är dagligt samarbete helt enkelt. Hur mycket trygghet ger ni varandra att ni vet ni kan varandra utan och innan? Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt. Framförallt när det går emot så vet man att man har alltid minst är en person som alltid kan dela det problem med och som har en liknande syn på problemet. Och man kan liksom även älta där hur man ska lösa det och sådär. Man står inte själv, det känner vi som väldigt, väldigt bra. Och även när det går bra så är det ju kul att dela sin eventuella framgång med någon. Och så finns det någon som kan bromsa när man blir helt insnöad och tycker att det här är en jättebra tanke. Ja, men stopp där, hallå. Har du verkligen tänkt igenom det här? Man kan göra så här också. Att det är bra att tvingas övertyga någon annan om vad man vill göra ibland också. Om sin försäkring. Lite så. Men det ser onekligen väldigt bra ut för Djurgården fotboll det här året. Semifinal i Svenska Cupen och gör massor med mål och spelet ser riktigt bra ut. Ja, men so far so good kan man väl säga. Sen vet vi också att det är väldigt lång säsong och vi pratar om det idag. Att vi får inte springa iväg och vi måste jobba lika hårt och vara lika dedikerade i slutet på november och början på december om det ska bli en bra säsong. Men spelarna så här långt... har ju verkligen anammat att träna och jobba ihop och finna glädje i träning. Så det är vi otroligt nöjda med. Hur långt kommer det här räcka i år då? Det kan bli väldigt bra om saker fortsätter. Men det viktigaste är att vi klarar av att fortsätta och påminna oss själva hela tiden om vad det är som gör att vi eventuellt är framgångsrika. Att saker och ting ser bra ut. Att inte bli bekväma. Veta vad det är som gör att vi är bra där ute. Väldigt många nyförvärv. Ni verkar ha fått in alla bra i gruppen och i spelsättet. Ja, men vi har jobbat väldigt grundligt här under här är 3 månader snart. Men också att Bosse och tillsammans med alla andra har ju fått
hittat spelare som är väldigt bra människor och som vill utvecklas. Och alla är beredda att jobba för att vi ska bli det laget vi vill vara. Och man skrattar på rätt ställe och man jobbar hårt på rätt ställe och tar hand om varann. Så att det är mycket personer som bidrar till det, och jag tycker att nu är det lite smekmånad fortfarande, men det känns som att den här spelargruppen klarar en eller två käftsmällar också och fortfarande tycker att det är kul att gå till jobbet och tycker det är kul att träna. Så även om Djurgården ska vara väldigt ödmjuka så ska vi ändå vara optimistiska inför framtiden? Det tycker jag definitivt. Det finns mycket talang och träningsvilja i den här truppen. Ett lag som står för någonting. Djurgården är de som styr och kontrollerar fotbollsmatcher. Grupp som jobbar väldigt hårt tillsammans. Hur skicklig du är på att passa bollen eller dribbla ut en motståndare så är det laget först. Se till att spelarna känner sig delaktiga och vet vad som förväntas av dem. Tillsammans! Vi ska klara av att driva matcherna själva och dominera motståndarna så mycket som möjligt. Alla är beredda att jobba för att vi ska bli det laget vi vill vara. Ja du. Vi har tagit fler poäng än de andra. Det är inte konstigt än så. Fotboll går ut på att vinna och vi har vunnit en del fotbollsmatcher.